Ja, på grund av en teknisk fel på min gamla iPhone 5S. Den håller på att dö långsamt så får jag inte med vignetten till vår I Stavanger. Your friend in Norway. Idag är det ganska vänlig vär som susar väck ifrån temperaturen. Det är sol. Det är rätt och slett inte så gale. Men det är kallt. Det är inte något annat att säga. Enn det. Det ligger snø på bakken mange plasser, så det ganske kaldt, men sol. Og det skal det fortsette med å være I morgen også, kaldt og sol. Så får jeg håpe at jeg får orden på programmet, sånn at vi får med vignetter og ikke minst Huåse I morgen. Ja, vi snakkes. Ha en riktig god dag I Stavanger.